allihopa och välkomna till ytterligare en video från mig, Lukas Gummesson. FIFA 22 börjar närma sig med stormsteg, vilket gör att vi håller på att säga hej då till FIFA 21 just nu. Och vi bara försöker kräma ut det sista i spelet. Jag köpte R9 i fredags, han har gått ner 3 miljoner på 2 dagar. Det är inte kul. Men alla andra har också gått ner, vi får se vad som händer helt enkelt. Men vi ska väl spela någon Weekend League till i alla fall innan jag tröttnar på den, för jag har inget annat att göra nu i julen. Jag kommer tillbaka till fotbollen nu i augusti, så att ja, vi chillar ju och spelar FIFA helt enkelt. Men i FIFA 22 så kommer det ju vara ett lite annorlunda koncept. Jag vet inte om ni såg den videon, men jag gjorde ju en video där jag pratade lite om de som har läckt några av de här ikonerna till nästa år. Det kommer även finnas här vad de kallar för Foot Club Heroes. Det här är ryktast om då, ska jag säga. Kolla på den videon som jag la upp under veckan för lite mer info kring det. Men nu har jag tänkt ta igenom en lista på de ikoner som jag väldigt gärna vill se i spelet. Det här är inte de 10 bästa spelarna som inte är med i spelet, utan det här är liksom en lista på vilka jag skulle vilja se i spelet som hade varit kul för mig liksom, och mina barndomsminnen och vilka spelare jag växte upp med och sådär. Men innan vi gör det tycker jag att ni ska lämna en like. Jag ser också att många av er ni subscriber inte. Jag pumpar på nästan videos dagligen i juli i FIFA och ni subscriber inte. Hur tänkte ni det? Tryck på knappen. Nu hoppar vi in nu. Nummer 10 som jag har på den här listan kommer att vara Francesco Totti. Som Roma-legend, jag tänker, spelade väl som en ganska släpande forward. Otroligt mångsidig spelare och en otroligt legendarisk spelare i Roma. Helt enkelt spelade där i typ 23 säsonger och sånt där. Då gjorde det såklart otroligt bra. Och jag tror att många i Sverige, så vi kollar inte så mycket på Serie A här i Sverige, så att många glömmer nog bort hur stor Totti egentligen är. Men han var otroligt stor och är fortfarande otroligt stor nere i Italien. Det som många kanske kommer ihåg är från, jag tror att det var VM 2006, när han spottade polsen i håret här framme. Vi börjar kalla honom för Spotty här i Sverige. Men Totti, en av de absolut bästa spelarna någonsin, är klart att han ska få ett ikonkort. Även om det inte saknas offensiva italienska alternativ direkt. Nummer 9 på min lista så har jag Lilian Thuram, mittbacken. Som, jag kommer ihåg honom som ganska kort, men han var, jag kollade upp det, han är 1,82 lång. Så att det är inte så jävla kort är han inte egentligen. Men otroligt bra spelade, avslutade i sin karriär i Barcelona. Spelade även i Monaco, gjorde 142 landskamper och kanske är mest känd för att ha vunnit VM då, 98 med Frankrike. En otroligt, otroligt bra spelare. Juventus tänker jag förknippa jag honom med i alla fall, framförallt. Men han har ju även spelat i det här Parma-laget som var otroligt bra innan det gick åt helvete bra. Nummer 8 på min lista kommer bli en spelare som jag tror är väl, eller jag vet att han är väldigt ikonisk. Edgar Davids. Jag tog med honom i förra årets lista även där som jag gjorde då. Många av de som jag önskade förra året kom faktiskt med sen i spelet. Till exempel Eto'o, till exempel Lam, vet jag att jag sa. Jag vet att jag sa Vidic. De kom med i liret. Det får man väl vara glad för. Men Edgar Davids var ju grabben med glasögonen. Han hade någon slags synskada som gjorde att han behövde ha de där glasögonen på sig. Och det är det som man kommer ihåg för, kanske framförallt sitt hår. Men sen var han ju faktiskt en otroligt duktig fotbollsspelare också. För jag sa det, tror jag, för ett år sedan, att han var en av de absolut högst ratade på FIFA så här, för 20 år sedan. När jag spelade FIFA och växte upp, han var otroligt fin. Jag kommer mest ihåg honom nu. Jag vet att han spelade i Juventus, men jag kommer ihåg honom mest nu för när han spelade, när han avrörde sin karriär i Tottenham. Det var jättekonstigt. Nummer 7 på min lista kommer att vara Ricardo Carvalho. En otroligt skicklig mittback i, förmodligen det bästa mittbacksparet vi har sett i Premier League, med Terry Carvalho som släppte in, jag tror att han släppte in nummer 15 eller 17 mål 04-05 säsongen med Peter Cech där. Slog även rekord på den tiden att hålla nollan under längst tid. Otroligt skicklig försvarare. Var ju en del utav det här Porto-laget som Mourinho vann Champions League med 2004. Sen tog han ju med både Paulo Ferreira och Carvalho till Chelsea. Och sen gick Deco gick till Barcelona då även direkt efter det. Men otroligt, alltså väldigt, väldigt smart spelare. Trygg med fötterna. Väldigt, väldigt, väldigt bra försvarsspelare. Så att honom skulle jag väldigt gärna vilja se. Han var ju även i Real Madrid och i Monaco. Så det är en spelare som skulle vara nice att ha till några av de här temalagen. Framförallt att ha en portugisisk mittback. Det hade varit någonting. Nummer 6 på min lista kommer att vara Wayne Rooney. Jag älskade ju hans premium SBC-kort under det här året. Och det är lätt att se varför. Wayne Rooney var en av mina absoluta favoritspelare. Så otroligt bra. Du kan sätta honom som högerback. Han har varit Premier Leagues bästa högerback. Om han var högerback. Han spelade ju vänsterytter en del. Spelade forward, spelade mittfältare. Så otroligt bra. Så teknisk som han var. Och så hårt han jobbade. Mentaliteten han hade. Och så var han så otroligt duktig avslutare också. Wayne Rooney. Han är så jäkla underskattad. Alltså kanske
den bästa som har spelat i Premier League. Jag tyckte alltså, i Premier League i alla fall, så tyckte jag att han var bättre än Cristiano Ronaldo. Många kanske inte håller med mig där, Ronaldo är lite mer spektakulär. Men när Ronaldo spelade i United tyckte jag att Wayne Rooney var bättre. Jag var mer rädd för honom. Det var alltså de första fem på listan, nu hoppar vi in i min topp fem. Och där tänkte jag börja med en brasiliansk ytterback. Vi har ju hört, vi har ju Carlos Alberto redan. Vi har ju hört rykten om att Cafu ska komma. Och nu en till offensiv ytterback som kanske är det bästa jag sett faktiskt. Det är ju Maicon. När han spelade i Inter under José Mourinho, alltså det här var ett ånglok. Det är kanske Dani Alves som man kan jämföra med Maicon på sin absoluta spets. Alltså så otroligt bra, vilket monster, fysiskt monster. Så otroligt jäkla bra var Maicon. En spelare som är väldigt ikonisk för många tror jag. Och en spelare som har blivit bortglömd tror jag också. Men alltså jag tror, alltså om man ska vara helt ärlig, han skulle ha en prime så vore det 93-rated 100%. Och en annan spelare, alltså då nummer 4, som jag tror många Inter-fans också håller med mig kring, är Lucio. Den enorma bjässen till mittback, också brasse, som var en del av det där Inter-laget. Han gjorde även mål i en Champions League-final för Bayer Leverkusen, om jag inte minns helt fel. Och han har även spelat i Bayern München också. Så att en otroligt stabil mittback och en av de absolut största utav den generationens fotbollsspelare. Så det är en spelare som jag skulle gärna vilja se ha ett ikonkort. Nummer 3 på listan blir Florent Malouda. Han var en spelare som jag älskade att se när han spelade. Alltså, man tänker på Malouda så tänker man, det var liksom en ytter som var snabb. Han var ett jäkla kraftpaket, Malouda. Så en jäkla genombrottskraft. Och framförallt den där 09-10 säsongen i Chelsea. Han spelade det tidigare i Lyon. Han var otroligt spelare och var given i franska landslaget såklart. Även om det inte gick så bra för dem just då. De förlorade finalen där 2006. Skitsamma. Malouda var en otroligt duktig spelare. Han spelade även som 10 där ett tag i Chelsea, i den där diamanten i Ancelotti Chelsea. Och han var helt ostoppbar. Också väldigt ödmjuk kille, jag gillade honom. Nu börjar vi närma oss, vi har alltså då 2 spelare kvar på listan. Och det här är en spelare som jag är lite ledsen för att vi aldrig såg i Premier League. Och det är David Villa. Jag älskade att se honom när han spelade i Valencia. När Valencia, de var ju väldigt, väldigt bra på den här tiden. När David Villa och David Silva spelade där. Kommer jag ihåg Vicente, Albelda, Baraja. Vad fan hette de allihop? Jag kommer inte ihåg. Marchena. Det där Valencia-laget var ett otroligt fint lag. Som jag saknar i alla fall väldigt, väldigt mycket. Spelade inte Jordi Alba där också? Ja, visst fan spelade Jordi Alba där. Men David Villa, otroligt mångsidig anfallare. El Guache som han kallas där nere. Otroligt underskattad även han. Älskade att se honom spela fotboll. Han var så otroligt klinisk framför mål. Även där väldigt liksom mjuk kille. Och framförallt i sina Barcelona-år, där han även spelade som ytter, så tyckte att han var helt fantastisk. Men det är kanske en av de absolut största från den här fotbollsgenerationen. Såklart har det varit en spelare som man gärna också vill slänga in i sina gamla lag. Kom ihåg när man spelade med Spanien på så här EM-spelet 2008, när det var David Villa och Fernando Torres på topp. Det var tidigt. Men vi har alltså det en spelare som är nummer 1, och han var kungen av Premier League i typ, i alla fall 5-6 års tid. Otrolig mittfältare den här. Alltså jag tror att ni kan gissa till att det är Manchester Citys Yaya Touré. Otroligt fantastisk spelare. Alltså som ett jäkla monster på mitten. Och han blev ju faktiskt petad utav Guardiolas Barcelona. Och gick sen till Manchester City och tog fullständigt över ligan. Alltså han kunde dominera mittfält på helt på egen hand. Vann boll, sprang mycket liksom. När han drev bollen framåt gick det att stoppa honom. Den man kunde göra var bara hoppa in och sänka honom liksom. Och även då så stod han upp och så drog han upp den i krysset på något sätt. Jaja Touré, jag tror jag aldrig varit så rädd för någon fotbollsspelare i mitt liv alltså. Vilken liv. Så honom ska jag gärna vilja se ett ikonkort från. Jag skulle även vilja höra från er vilka ikoner ni skulle vilja se i spelet. Jag tror att de här är lite äldre än många utav de som ni tänker på. De som jag inte, alltså några bubblare som jag har skrivit upp här, skulle ju kunna vara då liksom Japstam, vi har Casillas, Roy Mackay, Batistuta, Xabi Alonso. Det är väl några av dem som jag har skrivit upp i alla fall, som jag också skulle kunna tänka mig att se som mina bubblar. Men jag skulle gärna vilja veta era svar och vad ni tycker och vad ni skulle vilja se från ikonerna i FIFA 22. Tackar för att ni har kikat på den här videon. Glöm inte att ge en like och en subscribe på kanal för mycket, mycket mer sånt här i framtiden. Ha det så väldigt. Ciao.